Så, blixtlåset är påsytt. Jag har även sytt på bindingen nu. En kvarts inch sömsmån när man ser på den. Inte mindre, för då blir det för snålt. Jag har själva den skarven i sidan på mitten där. Nu så ska vi vika upp den. Ta och trycka till lite så ni får upp den. För nu ska vi alltihopa vikas över. Så att själva blixtlåset står rakt upp. Och det är faktiskt viktigt. Så att ni inte låter kanten. För den remsan vi har här på insidan nu, det här bågen ska ligga sedan. Så att blixtlåset ska stå med sina taggar rakt upp. Och jag använder nålar. För det är svårt att sätta klämmor så man får dem riktigt där. Så vika över så ni tycker ni får en fin kant. Och att den ligger ner. När vi har fått ner hela den här biten så ska ni sy två sömmar. Ni ska sy en söm uppe i kanten här som gör att ni håller till det. Och om ni syr från utsidan eller insidan, det gör ni som ni vill. För att den kommer ju jämnt båda kanterna. Men söm nummer två, den ska ni sy här nere. Precis i kanten på remsan. Jag får se om jag får i den. Ska alltid klabba lite. Så ända ner i kanten, runt om alltihopa, är det som är nästa steg. Och sen är bindingen på. Tänk på att använda rätt undertråd. Ja, precis. Tänk på färg på utsidan och vad ni har som insida. Så ni inte blir... För det är lite tråkigt ställe att sprätta på. Och när ni stänger ert blixtlås så kommer det att se ut så här. Så att, tänk på så att ni inte har snurrat det eller vredet det någonstans på vägen. Utan det kommer att se ut så här när ni har den på rätt. Sen ställer vi den till sidan. Och då ska vi göra vid bottenplattorna. Och då har vi ju färdiga bottnar som vi använder. Som man köper som är just till denna väskan. Två stycken har man. Och där ska ni stryka på ett tyg på en sida kvar. Så tyget på en och tyg på en där. När det är ströket ska vi klippa av tyget i kanten här. Runt om alltihopa. Så att ni får den längs med kanten. Sen ska vi sy på binding där. På den. Och när ni börjar då så viker man in bindingen en halv inch. Så att den kommer ligga omlott. Så att vik in den först. Jag gjorde så faktiskt den gången att jag sydde efterhand. Jag klämmer inte innan. För här får man ta det väldigt försiktigt när man syr. Eftersom remsan är rak och vi har böjda svängar. Så gäller det att man får den så den ligger jämnt. Sen låter man den gå omlott en bit. När ni kommer till slutet. Och sen klipper ni av den. Så. Och nu så ska den här vändas över. Till avsidan. Och då får ni dra till det så man får det lite snyggt. Pressa till det. Lite för hand på ena sidan. Sen vänder ni över det. Och stryker fast tyget på baksidan. Men akta så ni inte stryker på plattan. För där är ju klister på den sidan också. Så ha något teflonark under när ni först stryker på tyget. Och när ni nu stryker så stryk ut i kanten. Så att ni får den snyggt över kanten. Lägg sen på teflonarket och stryk så det verkligen sitter fast. Nu gör vi så här långt.